Lördag morgon. Team Salming är redo. Det blev två raka vinster igår. Och nu har vi sista gruppspelsmatchen här. Jens Ayrling här. Magnus Ruppé. Micke Martinsson dyker upp också. Underbart med en djurgårdare. Göteborgare såklart. Oj, Vidar. Legendarisk landslagsmålvakt från Norge. Patrik Ross, Ed Eriksson och company. Ah, det är intressant. Det är ett talangfullt gäng. Framförallt utanför plan kanske. Får se hur det går här. Sista gruppspelsmatchen och sen slutspel. Ha det bra. Hej.